Jo, eftermiddag. Allsammans. Jani Norrby heter jag och jag är då kultur- och fritidschef i Åstorps kommun. Och jag står här då som man kan ana i Åstorps konsthall. Och hälsar er alla välkomna, ni som tittar och ni som är här. Vi har ingen jättepublik, men vi har några stycken på plats. För att vi ska alldeles strax dela ut Åstorps kommuns kulturpris och Åstorps kommuns kulturstipendium. Normalt sett så gör vi ju detta i samband med att vi firar nationaldagen uppe i Perslund den 6 juni. Jag gick inte då att genomföra av olika skäl och anledningar. Så därför så är vi idag i konsthallen och det är ändå roligt och trevligt att vi faktiskt har prisdagarna som ni snart kommer att få se, så är de på plats här rent fysiskt i verkligheten, vilket är trevligt. Så att Gunnar Nilsson och Ida Månsson finns här med oss. Och med det sagt så tänker jag väl att jag lämnar över till den här mannen som är Stig Rödström, kultur- och fritidsnämndens ordförande. Och det är kultur- och fritidsnämnden som utser pristagarna. Så att nu ska jag bli lite assistent till Stig här. Ja. Så ska vi dela ut lite priser. Ska vi börja med... Jag tänkte börja med Gunnar. Okej. Så välkommen in i huset. Jo, det här riktas ju till personer och som under längre tid har gjort en värdefull insats här för kulturlivet här i Åstorps kommun. Och du har ju en väldigt lång tid spridit både glädje och musik i kommunen, både som ledare för Åstorps spelmans Dalaspelmän och som seniorsångare. Så det är en stor ära att få överräcka. Tack så mycket. Jag och så kommer lite blommor här från Jonny. Oj, tack så mycket. Ta men uteblev. Ja. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Och ska vi kalla upp fröken Ida Månsson på scenen. Vi har ju också ett kulturstipendium att dela ut. Och i år delar vi ut det till Ida Månsson. Som då har tillbörjat sin bana och att främja den enskildes utveckling. Och inom det kulturella området. Och därför kommer du att få Åstorps kulturstipendium för att utveckla din konstnärliga ådra. Tack så mycket.